Jag ser mörkret. Ja. Men jag vill inte. Jag hör får ropa på mig. Ah, spring. Vad är efter mig? Gris. Grisen är en stalker. Han följer efter mig. Brun. Så jag inte till brun. Nej. Så. Bort med er. Bort med dig. Dö gris. Smått. Bara ta ut den så länge. Så äter vi. Så äter inte placera ut. En varg. Jag måste ha en. Nej, jag var en. Skit. Okej. Jag måste. Förlåt, men jag lovar jag kommer slänga 64 ben någon gång under den här delen. Eller inte den här delen kanske, men jag lovar jag kommer slänga 64 ben senare. För jag bara måste ha min varg som jag hittar. Den. Haha. Fan vad får. Så ja. Ska vi se. Lägg in massa saker. Den. Nej vad ljud. Den. Inte den enda spindel har hittat. Gör så här. In allting och ta ut det som är viktigt. De här. Inte alla. Shit. Muffy. Kom här. Kill that. Kom här. Nej men kom då, dummer. Är du helt pantad eller? Där han. Bra. Döda. Haha. Döda. Haha, I'm evil. Hopp. Stäng. Smälta det. Tar vi ut. Med ben kan jag ta ut också. Och mina torches. Någonting med hur mycket. Nej. Mitt trä. Så. Det är allt jag behöver. Stort sett. Så ska vi smälta. Slöseri, men jag får faktiskt leva med det. Väx då, dumma grejer. Dö, dumma grejer. Då sover vi. Jag blir nästan trött själv. Och så sträcker på mig. Det var skönt. Se vad var de där zombie-djuren ifrån. Creeper. Kan vi få lite gunpowder. Bort med dig, ko. Bort med dig. Dö. Nej! Han har ju 3 liv med denna. Tror den här 2. Shit. Dö. Varför samlar jag läder för? Ja. Och tala om kurser. Det har kommit ut ett nytt demo på Minecraft. Och jag lägger nog det i description. I min information. Grej där nere. Och ja. Och varför jag kom på det eftersom det var kurser där. Eftersom jag kom på det när jag såg kurserna. För att
Korsan har typ ett märke på sig. Där det står PC Gamer. Det var därför jag kom ihåg det. Så. Och det är nästan, jag tror det är exakt likadant. Bara att man får spela i en och en halv timme, tror jag, ungefär. Jag har inte kört det själv, men jag kanske ska testa det. Bara för att det är kul. Då har vi creepers. Visst inte att vi har en sandbiom här? Eller kanske jag gjorde. Nej. Skit. Yay, massa sand. Bilar. Bones. Någonting mer här. Fjädrar, det var allt. Och jag tror de här träden har börjat bli mer och mer vanliga. De här stora, dumma CP-träden, vad jag kallar dem. Jag verkligen hatar dem. De är irriterande hur kan jag. Svårt att komma på dem att prata om nu. Ja, jag har en varg. Yay. Det är Ironhide. Låter nästan som det är den här inne. Hemma hos mig då. Men jag tror inte det ska vara det. Vänta lite bara. Nej, det var nog ingen. Så. Tillbaks till Minecraft. Oj. Vad har jag gjort här? Glömt ta bort lite. Så. Den är inte klar, nej. Vad ska jag göra för något? Yay. Jag tror jag börjar få slut på idéer. Så jag tror... Vänta, jag ska ta en bambun där. Kan ju ta båt istället för att gå hela vägen. Ja, tack då. Ja. När man vill att den ska åka iväg av sig själv så vill den inte. Ska jag ha en bambu också? Ska jag ha en bambufarm? Kan ju vara kul. Kul på jul. Oj. Nytt grottsystem också. Yay. Ta fan, gå in och kolla. Jag har inget annat för mig ändå så. Ooh. Det här var riktigt snyggt faktiskt. Det var typ en grotta och sen en stor... Vatten. Vattenpölar. Oh. Ja. Men jag tror jag bara sticker tillbaka och sen stänger jag av. Så det får bli allt. 55 minuter ungefär. Ska jag krascha roboten? Jag vet, lite onödigt, men jag har inget annat för mig. Och så går den inte sönder heller. Nej, nej, nej. Jep. Men ska vi kalla det en del då? Eller, ja, många delar. Så, jag ska bara lägga in lite mat här. Ska vi se. Pilar, pilar. Läder. Kaktus. Så. Japp, det var allt idag för dem. Delarna. Så.
Nu säger du hej. Hej då. Säg hej då. Betyder nickning hej då.